Martin Luther King är en inspirationskälla för mig som person, men också som politiker och statsråd med ansvar för mänskliga rättigheter, demokrati och integration. Kings vision var ett Amerika där svarta och vita lever sida vid sida som jämlikar. Hans kamp handlade inte bara om svarta och vitas lika rättigheter, utan ytterst om varje individs rätt att bedömas utifrån sina egna förmågor och personliga egenskaper. Den kampen förs fortfarande idag också i vårt land. Fördomar och diskriminering hindrar många människor från att uppnå sin fulla potential. King hade en dröm. Den drömmen har jag också. Om ett Sverige där människor bemöts med respekt för sin särart, inte med förakt och misstroende. Tyvärr så mördades King, och det är det den här filmen handlar om.